Här har vi en schysst cykellampa ifrån Lightfive som heter NB800. Den här har en speciell ljusbild som är STVZ-klassad. Kolla här, då får den en speciell ljusbild, men den är väldigt, väldigt effektiv och så är den liksom skuren i överkant så du inte bländar med trafikanten och framförallt så får du ljuset där du behöver det på vägen, inte i trädtopparna. Den levereras med ett litiumjonbatteri på 5000 mAh och dessa kan man köpa separat laddas via USB-C och sen är det också så att du får med ett styrfäste som är schysst. Man drar också åt det med en insexnyckel som följer med så det sitter som berget och sen så skjuter man bara i lampan i spåret här. Ska vi se om jag lyckas med det? Här? Så ja. Och sen tänder man lampan med ett klick, av med ett klick och sen håller du inne i knappen för att bläddra mellan tre olika styrkor. En schysst cykellampa ifrån Light5 som heter NB800 och har ett max ljusstyrka på 800 lumen och en batteritid då på 2 timmar. Då ner ljusstyrkan och kör på lägsta styrkan så får du upp till 15 timmar batteritid. En schysst cykellampa jag verkligen, verkligen rekommenderar.